Lektion 1. Sportens föränderliga natur. Hej Anna, kan jag få dina tankar om något relaterat till sport? Jag är lite motstridig om en viss fråga. Absolut. John, vad tänker du på när det gäller sportvärlden? Väl, du vet hur hela begreppet amatörism brukade vara en kärnprincip i tävlingsidrott, rätt? Ja, jag är bekant med det. Det sågs som ett sätt att upprätthålla renheten och integriteten i atletisk tävling. Exakt. Men det verkar som om den filosofin verkligen har förändrats över tiden. Tror du inte? Du har rätt. Gränsen mellan amatör och professionell har blivit allt mer suddig, särskilt på de högsta nivåerna av sport. Ja. Jag menar, det brukade vara skandalöst om en idrottsman fångades med att acceptera någon form av betalning eller godkännande avtal. Absolut. Det sågs som ett svek mot amatörandan. Men nu är även olympiska idrottare öppet proffs. Exakt. Och det får mig att undra om den förändringen har motsatt sig idrottens underliggande filosofi. Det är en intressant punkt. Tror du att kommersialiseringen av sport har urholkat en del av renheten och idealen som brukade definiera det? På ett sätt, ja. Jag menar, hela begreppet amatörism handlade om att upprätthålla lika villkor. Rätt. Rätt. Det var tänkt att säkerställa att atletisk framgång enbart baserades på skicklighet och engagemang, inte ekonomiska resurser. Exakt. Men nu har du dessa megarika idrottare och lag som i huvudsak kan köpa sig till seger. Jag ser vad du kommer till. Ökningen av professionalism har infört mycket mer ojämlikhet i ekvationen. Exakt. Det känns som att idrottens etos har skiftat från att handla om den rena strävan efter excellens till att handla mer om pengar och skådespel. Det är en riktigt tankeväckande observation, John. Det verkar motsäga några av de kärnvärden som idrotten ursprungligen byggdes på. Ja, det är en komplex fråga. Jag är nyfiken på att höra din uppfattning. Tycker du att utvecklingen av sport har varit positiv eller negativ totalt sett? Det är en bra fråga. Jag tror att det finns meriter för både amatör- och professionella modeller. Men det är definitivt värt att undersöka hur förändringarna har påverkat den underliggande konkurrensandan. Håller helt med. Det är ett nyanserat ämne. Säkert. Hur som helst. Tack för att du pratade igenom detta med mig. Anna, det är bra att få ditt perspektiv. Självklart. John, jag är alltid glad att utforska den här typen av tankeväckande diskussioner kring sport och samhälle. Mycket att packa upp där. Absolut. Okej, jag borde gå, men det här var jättebra. Vi hörs senare. Lektion 2. Att möta utmaningar med förtroende. Hej Anna, kan jag studsa något av dig? Jag känner mig lite stressad inför en kommande utmaning. Säker. John, vad är det som händer? Jag lånar gärna ett öra och ser om jag kan ge några råd. Ja, det finns ett stort projekt på jobbet som jag har fått i uppdrag att leda, och för att vara ärlig känner jag mig lite utanför mitt djup. Jag förstår. Vad är det med det här projektet som får dig att känna dig stressad? Jag antar att det bara är omfattningen och komplexiteten i det. Det tänjer verkligen gränserna för min erfarenhet och expertis.
Jag förstår. Att ta itu med en betydande utmaning kan definitivt vara skrämmande. Men du vet, det är också en möjlighet till tillväxt. Det är en bra poäng. Jag antar att jag kunde titta på det på det sättet. Det är bara svårt att inte fokusera på alla sätt jag kan misslyckas. Du vet. Jag hör dig. Det är lätt att fastna i värsta fall. Men försök att omformulera det som en chans att bevisa vad du kan. Okej. Det är ett intressant perspektiv. Hur föreslår du att jag närmar mig detta på ett mer positivt sätt? Väl, först och främst, var inte för hård mot dig själv. Erkänn att det är ett stort åtagande, men erkänn också dina styrkor och kvalifikationer. Rätt. Okej. Jag borde fokusera på mina styrkor snarare än att stanna vid mina svagheter. Exakt. Och dela upp projektet i mindre, mer hanterbara steg. Ta itu med det bit för bit snarare än att bli överväldigad av helheten. Det är vettigt. Dela ner det i bitstora uppgifter. Jag kan definitivt göra det. Absolut. Och var inte rädd för att be om hjälp eller vägledning från ditt team eller mentorer. Luta dig på ditt supportsystem. Bra samtal. Jag har många begåvade människor runt mig som jag kan utnyttja. Jag borde inte försöka göra allt detta på egen hand. Exakt. Och slutligen, försök att upprätthålla ett positivt, självsäkert tankesätt. Visualisera att du lyckas, inte misslyckas. Det är en intressant teknik. Visualisera det positiva resultatet snarare än det negativa. Ja, det kan vara riktigt kraftfullt. Det hjälper till att programmera ditt undermedvetna att tro på din förmåga att övervinna utmaningen. Jag gillar det. Okej, du har gett mig många bra råd här. Anna, jag känner mig mycket mer utrustad för att ta itu med detta nu. Jag är så glad att jag kunde hjälpa till att ge ett nytt perspektiv. John, kom ihåg att du har det här. Håll fokus och lita på dig själv. Kommer att göra. Tack så mycket för att du tog dig tid att prata igenom detta med mig. Jag uppskattar det verkligen. När som helst, John. Jag är alltid glad att låna ett stödjande öra och dela strategier för att navigera i livets utmaningar. Fantastiskt. Okej, jag borde gå, men det här var superanvändbart. Vi hörs senare. Lektion 3. Debatten om fitnessrutiner. Hej Anna, kan jag få din input om något relaterat till fitness? Jag är nyfiken på att höra dina tankar. Absolut, John. Vad tänker du på när det gäller fitness? Tja, jag har försökt spika fram den perfekta träningsrutinen. Du vet, jag slits mellan att fokusera mer på konditionsträning eller styrketräning. Jag förstår. Det är ett intressant dilemma. Vad har du gjort hittills i ditt fitnessprogram? Just nu siktar jag på cirka 30 minuters cardio och 15 minuters stretching per dag. Det är en bra balans. Men hur är det med styrketräning? Känner du att du försummar den aspekten? Det är grejen. Jag har sparat lite på styrketräningen. Jag antar att jag bara dras mer till cardio. Jag kan förstå attraktionskraften med cardio, men det är viktigt att inte förbise fördelarna med styrketräning också.
Du gör en bra poäng. Vad tycker du att den ideala balansen bör vara mellan de två? Väl, det beror verkligen på dina specifika fitnessmål. Men i allmänhet skulle jag rekommendera att sikta på ett förhållande på 2:1 eller 3:1 mellan styrketräning och cardio. Hur? Okej, det är intressant. Jag hade inte tänkt på en sådan splittring. Kan du utarbeta lite mer? Visst. Anledningen till att jag föreslår att fokusera lite mer på styrketräning är att det hjälper till att bygga och upprätthålla muskelmassa, vilket är så viktigt för allmän hälsa och kondition. Ja, jag förstår. Så styrketräningen skulle komplettera konditionsträningen när det gäller att få ett väl avrundat träningspass. Exakt. Cardiot är bra för kardiovaskulär hälsa och kaloriförbränning, men styrketräningen hjälper till att stödja dig genom att öka din muskelton och ämnesomsättning. Det är mycket vettigt. Jag antar att jag har försummat den muskelbyggande aspekten i min rutin. Det är ett vanligt misstag, men det är viktigt att hitta den balansen. Försök kanske börja med 20-25 minuters konditionsträning och 10-15 minuters styrketräning. Okej, jag kan definitivt arbeta med att justera min rutin så. Tack för hjälpsamma råd, Anna. Självklart. John, fitness handlar om att hitta det som fungerar bäst för dina individuella behov och mål. Låt mig veta om du har några andra frågor. Kommer att göra. Uppskattar att du tog dig tid att gå igenom det här. Det har gett mig mycket att tänka på. När som helst. Önskar dig lycka till med din fitnessresa. Håll dig konsekvent och lita på processen. Tack, jag ska. Vi hörs senare, Anna. Lektion 4. Navigera transportalternativ. Morgon, Anna. Hej. Jag ville fråga dig om något relaterat till transport, om du inte har något emot det. Hallå där. Inte alls. Jag pratar gärna om transport. Vad tänker du på? Väl, jag har försökt ta reda på det bästa sättet att ta sig runt i staden dessa dagar, och jag är lite sliten mellan några olika alternativ. Okej, jag förstår. Vilka är de potentiella transportsätten? Jag försöker främst bestämma mig för att ta bussen, cykla eller använda en ridesharretjänst som Uber eller Lyft. Ja, jag förstår. Dessa är alla giltiga alternativ, var och en med sina egna fördelar och nackdelar. Vilka faktorer väger du i ditt beslut? Jag antar att de viktigaste sakerna jag försöker balansera är bekvämlighet, kostnad och miljöpåverkan. Det är ett bra tillvägagångssätt. Det är alla riktigt viktiga överväganden när man väljer hur man ska ta sig runt. Exakt. Jag menar, bussen är förmodligen det mest miljövänliga alternativet, men det kan vara mindre bekvämt. Du vet. Definitivt. Busslinjerna och tidtabellerna passar inte alltid perfekt till våra behov. Vad sägs om cykling? Det är en bra poäng. Cykling kan vara en trevlig mellanväg, bra för miljön och ge mig lite flexibilitet. Rätt. Och det är också ett bra sätt att träna som en del av din pendling. Har du tagit hänsyn till saker som väder och avstånd? Det är en bra fråga. Vädret är definitivt ett övervägande och avståndet till min destination kan variera ganska mycket.
Okej, så det är där Rides har alternativen som Uber eller Lyft kan komma till nytta, särskilt för längre resor eller dåligt väder. Ja, det är ett bra samtal. De är förmodligen de mest praktiska, men definitivt dyrare än bussen eller cykling. Exakt. Det handlar om att väga avvägningarna och ta reda på vad som passar bäst för dina specifika behov och budget. Absolut. Du har gett mig mycket att tänka på. Jag uppskattar verkligen att du tar dig tid att gå igenom detta med mig. Hjälper gärna till, John. Transport kan vara en knepig sak att navigera, men jag är säker på att du hittar rätt lösning för dig. Tack! Jag kommer definitivt att ha dina råd i åtanke när jag fattar mitt beslut. Okej, jag borde gå, men det här var jättebra. Låter bra. Låt mig veta om du har några andra transportfrågor som kommer upp. Ta hand om dig. Kommer att göra. Tack igen, Anna. Vi hörs senare. Lektion 5. Nätverksstrategier. Hej Anna, kan jag välja din hjärna om nätverk? Jag kom precis tillbaka från ett stort branschevenemang. Absolut, John. Jag diskuterar gärna nätverkande. Hur gick evenemanget för dig? Väl, jag mår ganska bra med det. Jag skapade några bra kontakter som jag hoppas kommer att leda till några nya affärsmöjligheter. Det är underbart att höra. Nätverk kan vara ett värdefullt verktyg. Hade du en specifik strategi för evenemanget? Du vet, jag försökte vara lite mer avsiktlig den här gången. Jag såg till att presentera mig för människor, ställa frågor och verkligen försöka skapa meningsfulla kontakter. Utmärkt. Det är exakt rätt tillvägagångssätt. Nätverk handlar om kvalitet framför kvantitet när det gäller de anslutningar du gör. Definitivt. Jag försökte inte bara samla in så många visitkort som möjligt. Jag fokuserade på att ha äkta samtal. Det är så viktigt. Och tyckte du att några speciella tekniker var till hjälp för att underlätta dessa meningsfulla utbyten? Väl, jag gjorde en poäng att verkligen lyssna på vad folk sa, ställa uppföljningsfrågor och försöka hitta gemensam grund. Det är en bra strategi. Att aktivt lyssna och hitta sätt att relatera på en personlig nivå kan gå långt. Absolut. Jag försökte också positionera mig som mer av en resurs snarare än bara någon som vill göra en försäljning. Du vet. Det är ett insiktsfullt tillvägagångssätt. Positionera dig själv som en samarbetspartner snarare än en ren transaktionsspelare. Exakt. Jag ville visa att jag verkligen var intresserad av att hjälpa, inte bara marknadsföra mig själv. Det är underbart, John. Det låter som om du verkligen spikade konsten att effektivt nätverkande vid det här evenemanget. Jag hoppas verkligen det. Jag mår ganska bra med de anslutningar jag skapade och potentialen de har. Det är fantastiskt. Att upprätthålla och vårda de nya relationerna kommer att vara nyckeln framåt. Definitivt. Jag planerar att följa upp med alla och se hur jag kan fortsätta att ge värde. Utmärkt. Den konsistensen och uppföljningen kommer att vara så viktig. Bra gjort att navigera i nätverksprocessen. Tack, Anna. Jag uppskattar verkligen att du tar dig tid att chatta om detta.
Det är bra att få dina insikter. Självklart. John, nätverk är en så viktig färdighet och det är fantastiskt att se dig närma dig det så eftertänksamt. Fortsätt med det fantastiska arbetet. Kommer att göra. Okej, jag borde gå, men det här var verkligen värdefullt. Vi hörs senare. Lektion 6. Balning lockelse. Hej Anna, jag har alltid velat besöka Bali. Vad vet du om attraktionerna där? Bali är en så fantastisk och kulturellt rik destination. Det finns så mycket att se och göra. Verkligen. Vilka är några av de bästa attraktionerna som sticker ut för dig? Väl, de vackra hinduiska templen är ett stort drag, som de berömda Tana Lot och Uluwatu-templen. Och ja, jag har sett bilder på dem och de ser helt hisnande ut. Definitivt. Och de naturliga landskapen är bara otroliga. De frodiga, terrasserade risfälten, fantastiska stränder och majestätiska vulkaner. Det låter som min typ av plats. Jag älskar att vara nedsänd i vackra naturliga miljöer. Jag också. Och de kulturella upplevelserna är verkligen unika. Du kan besöka traditionella byar, titta på livliga dansföreställningar och lära dig om lokal konst och hantverk. Det är fantastiskt. Jag skulle gärna vilja få en djupare förståelse för den balinesiska kulturen och livsstilen. Absolut. Och maten är utanför denna värld. Så färsk, smakrik och unik för regionen. Du säljer mig verkligen på Bali. Anna, jag känner att jag måste börja planera en resa dit snart. Det borde du definitivt göra. Det är en så speciell plats. Kombinationen av naturlig skönhet, rik kultur och varm gästfrihet är verkligen oöverträffad. Okej, du har övertygat mig. Bali är på min bucketlist för resor. Tack för den fantastiska översikten. Ett nöje, John. Jag är säker på att du kommer att ha en fantastisk tid om du får chansen att besöka. Låt mig veta om du behöver några andra Bali-tips. Kommer att göra. Uppskattar det. Vi hörs senare. Lektion 7. Boka det perfekta hotellrum. Hej Anna, jag försöker boka ett hotell för en kommande resa och kan använda din input. Vad tycker du är några viktiga saker att tänka på? Att boka ett hotell kan definitivt vara en viktig del av reseplaneringen. Vilken typ av resa är det här för? Affärer eller nöje? Det är faktiskt lite av båda. En arbetskonferens, men jag hoppas kunna förlänga min vistelse och göra lite sightseeing också. Okej, det är vettigt. I så fall föreslår jag att du letar efter ett hotell som kan tillgodose både dina professionella och personliga behov. Bra poäng. Några specifika rekommendationer om vad man ska fokusera på. Till att börja med skulle jag titta på rumsalternativen. Se om du kan hitta en på en högre våning, eftersom de tenderar att vara tystare. Ja, det är ett bra tips. Jag kommer att se till att kolla rumstillgängligheten för de högre våningarna. Och om möjligt, försök att få ett rum med fin utsikt, även om det kostar lite mer. Det kan verkligen förbättra din övergripande upplevelse. Det låter härligt.
Ett rum med fantastisk utsikt skulle vara riktigt trevligt, särskilt för fritidsdelen av resan. Definitivt. Och glöm inte att titta på hotellets bekvämligheter och tjänster, som gym, pool eller businesscenter. Bra samtal. Den typen av anläggningar på plats kan vara till stor hjälp, särskilt om jag vill smyga in ett träningspass under min stilleståndstid. Exakt. Och om du ska göra något arbete på hotellet, se till att rummet har en bekväm arbetsyta. Rätt. Det är ett riktigt viktigt övervägande. Jag måste se till att jag har en solid plats för att få lite arbete gjort. Absolut. Och naturligtvis hotellets läge i förhållande till konferenslokalen och eventuella sightseeingplatser du vill besöka. Utmärkt poäng. Jag måste kartlägga allt för att hitta den mest bekväma centrala platsen. Låter som att du är på rätt väg, John. Låt mig bara veta om du behöver några andra hotellbokningstips när du begränsar dina alternativ. Kommer att göra det. Tack så mycket, Anna. Detta har varit till stor hjälp. Du har gett mig många bra saker att tänka på. Glad att hjälpa till. Önskar dig lycka till med att hitta det perfekta hotellet för din kommande resa. Uppskattar det. Okej, jag borde gå, men jag kommer säkert att köra några slutliga val av dig. Lektion 8. Att övervinna laster. Hej Anna, jag har velat prata med dig om något viktigt. Att övervinna några personliga laster. Jag förstår. Det är ett känsligt men viktigt ämne, John. Jag är glad att ha en öppen diskussion om det med dig. Väl, jag har kämpat med några ohälsosamma vanor som jag verkligen vill bryta mig fri från. Du vet. Jag förstår. Det kan vara en svår resa, men jag berömmer dig för att du tog det första steget och vill göra en förändring. Ja, det har inte varit lätt. Jag känner att dessa laster har blivit hinder i mitt liv. Jag förstår. Kan du berätta lite mer om de specifika laster du hoppas kunna övervinna? Jag skulle heller inte gå in på detaljerna här, om det är okej. Men de påverkar definitivt min hälsa och välbefinnande. Naturligtvis förstår jag helt. Det viktiga är att du inser behovet av förändring. Exakt. Och jag vet att det inte kommer att bli en snabb eller enkel process, men jag är fast besluten att bryta dessa vanor. Det är en mycket beundransvärd attityd, John. Att ha den beslutsamheten och viljestyrkan är avgörande. Tack, Anna. Jag antar att jag bara letar efter några råd eller strategier du kan ha för att övervinna dessa typer av laster. Väl, det första steget är ofta att erkänna problemet och förbinda sig att göra en förändring. Därifrån handlar det om att hitta hälsosamma alternativ och hanteringsmekanismer. Det är mycket vettigt. Ersätta de ohälsosamma vanorna med mer positiva. Exakt. Och det är viktigt att vara tålmodig och snäll mot dig själv under hela processen. Att övervinna laster är inte lätt. Jag uppskattar det perspektivet. Det är lätt att vara för hård mot mig själv, men jag vet att jag måste vara positiv. Absolut. Fira de små vinsterna längs vägen och slå inte dig själv om du glider upp ibland. Förstod det. Jag kommer att ha det i åtanke.
Allt detta har varit till stor hjälp. Anna, jag känner mig lite mer utrustad för att ta itu med detta. Jag är så glad att jag kunde ge lite användbar vägledning. John, kom ihåg att du har det här. Jag finns här om du behöver ytterligare stöd. Tack, det betyder mycket. Okej, jag borde gå, men jag uppskattar verkligen att du tar dig tid att prata om detta. Självklart, när som helst. Önskar dig allt gott på din resa för att övervinna dessa laster. Du har det här. Tack, Anna. Jag kommer se till att hålla dig uppdaterad om mina framsteg. Vi hörs senare. Lektion 9. Bekväm med att tala offentligt. Hej Anna, jag ville fråga dig om något. Jag märkte att du har hållit många tal på sistone. Du har rätt. Jag har gjort en hel del offentliga föreläsningar nyligen. Det är imponerande. Jag vet att många tycker att offentligt talande är riktigt skrämmande. Du har helt rätt. Det brukade vara en stor källa till ångest för mig också. Verkligen. Jag skulle aldrig ha gissat det. Du verkar så pigg och bekväm där uppe. Väl, det är något jag verkligen har arbetat med genom åren. Det kommer inte naturligt för mig. Det är bra att veta. Det är uppmuntrande att höra att även någon så säker som du var tvungen att arbeta med det. Definitivt. Jag brukade bli så nervös innan jag behövde prata inför en folkmassa. Jag kan föreställa mig. Vad gjorde du för att övervinna den rädslan och bygga upp ditt självförtroende? Det var en gradvis process, men jag tror att nyckeln bara var att sätta mig ut där oftare. Det är vettigt. Övning gör perfektion, som de säger. Exakt. Ju mer jag gjorde det, desto bekvämare blev jag. Nu tycker jag faktiskt om att tala offentligt. Det är fantastiskt. Jag är verkligen imponerad av din omvandling. Tack, John. Det har inte varit lätt, men det har varit en värdefull färdighet att utveckla. Jag kan se varför. Att kunna tala tryggt inför andra är en sådan tillgång. Absolut. Det har öppnat så många möjligheter för mig. Jag slår vad. Jag är glad att du har hittat ett sätt att omfamna det. Du kanske kan ge mig några tips någon gång. Absolut. Jag skulle mer än gärna dela med mig av det jag har lärt mig. Låt mig bara veta. Bra, jag tar dig upp på det. Det här har varit riktigt insiktsfullt. Anna. Jag är glad att du tyckte att det var till hjälp. Att tala offentligt är en färdighet som alla kan odla. Det är bra att veta. Jag ser fram emot att omsätta några av dina tekniker i praktiken. Underbart. Jag är säker på att du kommer att göra det bra, John. Kom bara ihåg att koppla av och ha kul med det. Jag kommer att ha det i åtanke. Tack igen för uppmuntran och råd. Lektion 10. Dekorationsbeslut. Hej Anna. Jag ville få din åsikt om något relaterat till min heminredning. Utmärkt. Jag skulle gärna ge mina tankar. Vilken typ av dekorationsdilemma står du inför? Så,
Jag försöker ta reda på det bästa sättet att ordna möblerna i mitt vardagsrum. Ja, jag förstår. Det kan definitivt vara ett knepigt beslut. Vad funderar du på? Jag slits mellan att gå efter ett symmetriskt mönster eller ett mer eklektiskt arrangemang. Det är en bra fråga. Det beror verkligen på den övergripande stilen du går efter. Det är en bra poäng. Jag lutar mig lite mot en mer modern, minimalistisk look. Okej, i så fall kan en symmetrisk layout fungera riktigt bra för att uppnå den estetiken. Du tror det? Jag var orolig att det skulle bli för formellt eller stivt. Inte nödvändigtvis. Med rätt bitar kan du få en symmetrisk design att kännas väldigt snygg och modern. Intressant. Kan du ge mig ett exempel på hur det kan se ut? Visst, föreställ dig en soffa centrerad mot väggen, med matchande fåtöljer som flankerar den på vardera sidan. Ja, jag kan visualisera det. Och sedan kanske ett soffbord och sidobord för att slutföra symmetrin. Exakt. Och du kan lägga till några skulpturella eller geometriska accenter för att verkligen förbättra den moderna atmosfären. Jag gillar den idén mycket. Det låter som om det skulle skapa en riktigt ren, sammanhängande look. Definitivt. Men naturligtvis, det eklektiska tillvägagångssättet har också sin egen charm. Det är sant. Jag älskar idén att blanda olika stilar och texturer. Absolut. I så fall kan du leka med asymmetrisk placering och olika möbelformer. Det är ett intressant alternativ. Jag måste väga för- och nackdelar med varje tillvägagångssätt. Ta dig tid med det. Det finns inget rätt svar. Det handlar om att hitta vad som talar till dig. Du har rätt. Det handlar verkligen om att lita på mina egna designinstinkter. Det har varit till stor hjälp. Anna. Jag är så glad att jag kunde ge ett användbart perspektiv. Låt mig veta vilken riktning du väljer att gå. Kommer att göra. Jag uppskattar att du tog dig tid att prata igenom detta med mig. Det har gett mig mycket att tänka på. Prenumerera, gilla och dela vår kanal. Ditt stöd hjälper oss att skapa mer bra innehåll. Tack!